Jag tycker faktiskt inte att hon gjorde något dåligt lopp sist. Nej, det gjorde hon inte, men hon borde ha hållit. Fan, låt för mycket då. Allt låter bort. Stå så då. Ja, jag tror vi får in lite ljus då. Vi får börja om. För jag tror inte vi kan ha med det där i mitten.